Hej! Ja, här sitter jag och kollar om jag kan komma åt allting nu när jag har lagt den här skivan här. Det gäller ju att planera ganska noga innan man bygger så att man vet att man kommer åt alla de här servomotorerna och de här korten och det när man har byggt igen allting med landskapsmaterial. Hej och välkommen till Kents H0. Det är jag som är Kent Berger. Ja, Järpen rullar vidare. Jag kommer att bygga vidare här på sektion 2 och sektion 3. Förmodligen under maj månad. Men innan dess så måste jag göra klart sektion 1. Och där handlar det om att lägga på resten av rälsen. Jag ska limma den och sen ska jag dra alla kablar. Och försöka att montera dit dekodrarna direkt på skivans undersida. Så det är det jag ska göra nu. Så om det kan vara intressant så får du gärna hänga med och titta på det. Så att, ja, vi kör!
Till min anläggning så använder jag den digitala kontrollen Z21 från Rocco. Till den så finns det en app som också heter Z21. Den appen den innehåller bland annat någonting som heter Control Station. Det är en programdel där man kan rita upp spårplanen och lägga ut växlar och sen också adressera växlarna. Alla växlar har en egen adress, en digital adress. Och vad jag tänker göra nu det är att jag ska märka för på den här plattan, på den här skivan, vilken växel som är vilken. Så att jag kan enkelt dra kablar och hålla reda på vilka kablar som ska gå vart och vilka motorer som hör till vilken adress och så vidare. Alla kablar är på plats, snyggt och prydligt med hållare och sen har jag använt krympslang också på alla skarvar som dessutom är ludda. Det översta kortet det är ju ett blockdetekteringskort. Det går alldeles utmärkt att använda den modellen när man inte behöver polvända den delen man ska detektera. Så att även det där kortet har jag köpt ifrån MGP. Om du vill ha en förgreningscentral till en busskabel då kan en sån här skruvlist vara ett bra alternativ. De är både billiga och väldigt lättsamma att arbeta med. De svarta kontakterna till skarvkablarna för servomotorerna de har jag limmat fast med vanligt smältlim. Det ska in fler kablar på den där skruvlisten ifrån blockdetektorkortet som ska vidare till nästa sektion. Men då var det väl dags att trimma in växelmotorerna nu då. Jag börjar med att jag öppnar appen Loconet Decoder. Sedan så väljer jag den dekodern som jag vill ändra växlar på då. Och i det här fallet så var det dekodern som var adresserad 136. Jag har ju tidigare visat hur man ställer in växlarna i CV-läget, men det finns också ett annat alternativ som jag ska visa nu. I menyn så väljer du inställning växlar och väl där så ska du välja vilken servo du ska ställa in. Just nu så är det adress 136. Det är alltså växel nummer 5 för det är nämligen adress 140, den växeln som vi ska ta och justera nu.
Observera att innan jag kopplade in servomotorn på dekodern så gick jag in här och satte några värden själv, 79 och 81, alltså så nära 90 som möjligt, för att det inte ska finnas en risk att servomotorarmen ska gå till ett ändläge och bryta själva den här pinnen som sköter växelföraren. Nu kan man riskfritt göra justeringarna. Ja, nu kan man ju fundera över vad det här är för någonting. Ni såg ju kanske lite grann vad jag höll på med här och mätt och hade med. Det här ska ju vara ett anhåll. För att jag vill att den här delen ska vara helt rak. Alltså, jag vill inte att spåret ska gå så här fram och tillbaka. Utan här ska det vara en plattform, en perrong. Och jag vill att perrongen ska passa precis. Och för att den ska passa precis, då behöver det här spåret vara rakt och det här behöver vara lika rakt. Så att det är samma avstånd hela vägen bort. Sen om det är felar en millimeter eller så här, det gör inget och inte på det spåret heller. Men här får det inte fela så mycket. Så att, och nu har jag limmat. Så att, ja, jag kan testa det här. Jag tar bort de här nålarna nu. Där och där. Och där tar jag bort nålarna. För att testa. Eftersom jag har ju en växel här så blir det svårt här då. Men
Där är det korrekt. Och sen så har vi här. Där är det inte helt korrekt. Där är det korrekt. Så att om jag flyttar den här bortåt. Jag tar och flyttar den hitåt. Och lägger den där ungefär. Ja. Helt perfekt är det. Gör så. Så att den tänker jag använda mig av sen när jag gör del 2 här borta. Här är de här klossarna som jag har redan limmat dit nu då. De som jag skulle lägga mot den här linjen som jag berättade om från början. De här klossarna är ju då distanser. Så att när jag lägger skivan på ramverket sen så får jag då en liten glipa som jag kan använda för att dra ut kablar och så vidare igenom. Det är ett enkelt och billigt sätt. Och framförallt enkelt. För att slippa hålla på att borra hål och sånt där i ramverket för att dra ut kablar och så. Nu tänker jag lägga upp den där på ramverket och sen tycker jag väl nästan att jag är klar just nu i alla fall. Den ska ju naturligtvis kopplas in och så vidare, men nu kan jag nog börja med nästa sektion. Ja, som du kanske märkte så finns det ingen regel här borta än så länge. Det ska jag sätta dit sen. Jag sätter dit, jag gör den fast den här först. Sätter fast den först. Så att den ligger på plats och då vet jag vilket utrymme jag har här under för att sätta dit regeln. Så det blir ett senare bekymmer. Ja, men det var allt vad jag kunde visa den här gången. Och vad vi ska göra nästa gång, ja, det vet jag inte riktigt. Men förmodligen kommer jag att fortsätta med den här sektion 2 och sektion 3 på Järpen. Så det är väl det då, helt enkelt. Så tack för att ni ville titta och så ses vi igen om en månad ungefär då. Hej så länge.